Så, nu börjar det bli dags. Nya äventyr. Jag ska åka och hämta lite nyuppfiskad röding. Fjällröding. Det blir kvällens middag. Sen så ska vi åka och hämta upp nästa gäst. Gäst nummer 3. Häng på. Då börjar det bli dags för att åka och plocka upp Jonna, tredje gästen. Och jag är väldigt taggad. Vi har aldrig träffats förut, så det här kommer bli väldigt spännande. Jag har ju följt henne på hennes kanaler, YouTube och Instagram. Och hon skapar så himla mycket fantastiskt och lyckas förmedla det så fint i fotografi och video. Det blir spännande. Häng på! Så, nu är vi hemma hos Jonna. Hennes fina lilla stuga. Kom in! Hallå! Hej! Vilken mysig stuga du har. Tycker du det? Jättemysig. Vad bra. Ja, jag tycker också den är mysig. Mm. Här trivs jag bra. Och varmt och skönt. Ja, nästan lite för varmt. Har du fått i det sista? Yes. Mm. Eller nej, just det, maten. Maten. Vad är det för mat? Det här är varma mackor som jag har gjort. Jag glömde fråga dig om du tycker om ost och tomat och... Det låter helt fantastiskt. Okej, vad bra. Det är premiär för ditt macka igen, va? Ja, det är det. Gud, jag vill ha testat det så länge. Mm. Så då får vi äta lite varma mackor imorgon till frukost. Och så choklad. Och choklad. Jag har också med ganska mycket choklad. Har du det? Ja. Okej, vad bra. Så vi kan äta oss med. Ja. Och sen har jag lite torkat renkött. Wow. Man vill ju inte vara sämre än Claes och Kalle. Nej. Så. Är det från renar du känner? Nej. Nej. Det är kött på i. Trodde inte du skulle fråga det. Vi kan stryka det. Nej, det är bra. Det ska bli väldigt spännande att se när Jonna jobbar i en action. Hon har liksom kollat ut att det kommer att vara solstormar. Var det det? Eller hur? Eller aktivitet? Ja. Ja, det ska vara ganska hög aktivitet från solen nu, vilket betyder norrsken. Så har vi tur och som det kan, alltså prognosen lovar stjärnklart. Ja. Så då får vi se det kanske. Det är liksom en dröm. Ja, shit. Nu måste vi börja bege oss snart. Så vi kan hitta en fin plats. Igår var Jonna och scoutade lite grann. Och då blåste det enormt. Men gud, något så fruktansvärt. Mm. Jag har ju som inte hittat någon plats än. Jag har bara hittat ett område där jag tror det skulle vara bra. Så har inga höga förväntningar. Jag vet inte riktigt. Jag har skyhöga förväntningar. Jag har bara sett Jonna vara på vackra platser. Så mina förväntningar är faktiskt ganska höga. Shit. Men det kommer bli hur bra som helst. Fint. Den lossnar direkt. Vänta, den sitter inget bra. Vänta lite, så. Sådär. Ja. Tredje gången. Tredje gången som Jonas tappar sina snöskor. Jag vet inte hur det här ska gå. Jag ska fixa till det här i bilen. Det här är liksom 2 minuter in på vårt äventyr. Det känns som vi varit ute i en vecka.
Ja, den var inte alls tung. Ja. Nej, alltså den ser tung ut. Ja, den såg jättetung ut. Sådär! Jag är lite osäker på om det var här. Jag ska bara springa fram och kolla om det var det här jag såg. Ja. Okej. Är det här? Va? Är det här? Jag vet inte riktigt. Jag tror att det kanske var lite längre fram. Ska vi fortsätta lite? Ja, vi fortsätter lite till. Vi får gå en bit, men det gör väl ingenting. Nej, det här blir på toppen. Gud vad bra. Vad bra att du är så positiv. Alla andra skulle bara, vad fan. Nej, det här är klockrent. Ja. Alla bergen. Jag vet, visst är det vackert. Ja. Vad vackert. Nu ska vi se hur det går. Jag är inte säker på att det här kommer gå. Nej, vi får se hur våra snöskor klarar det här. Egentligen kanske turskidor hade varit bättre. Det här är 4:e eller 5:e gången som Jonas tappar sina snöskor. Jag tror den här videon kommer handla om Jonas och snöskorna. Nu sitter de. är du säker? Nej. Nej. Nu har vi hittat en superfin plats med världens vackraste utsikt. Marsfjällen i bakgrunden. Ja, det känns som det här är allt man behöver. Fjällen, solen, skogen. Det här kommer nog bli en av de häftigaste nätter i mitt liv, tror jag. Jag har höga förväntningar. Men här nere kommer det inte vara problem med vinden. Nej, alltså gud vad bra. Man känner ju redan när man går ner så här en bit. Gud vilka bra spadar det här var. De var så små och lätta. Ja. Då kör vi. Nu kör vi. Men nu har vi grävt i alla fall 40 minuter, va? 30? Vad tror du? Grävt i 40 och pratat i 20. Ja, vi är inte så effektiva. Det är vi faktiskt inte. Men jag tycker liksom det behöver man inte vara heller. Nej, vi är ju här för att njuta av det här. Ja, det ska liksom inte riktigt vara ett träningspass. Nej, eller hur? Åh, vad fint. Jobba på nu. Ja. Jag ska... Hur kom det sig att du flyttade hit? Nej, men alltså, det var ju bara en så här inre längtan. Ja. Hade du haft den länge? Ja, jättelänge. Alltså, jag kommer ihåg jag började plugga ett tag i 3 månader. Vart har någonstans? I Örebro. Ja. Jag kom in på socionomprogrammet där. Det var inte alls min grej, men det var... jag kom in där och så började jag plugga och tänkte ge det efter försök. Men jag kommer ihåg att jag varenda morgon när jag stod vid busshållplatsen och väntade på bussen. Jag tänkte bara på känslan att jag skulle bara hoppa in i en bil och köra till Grundtjärn. Så längtan har funnits där hela mitt liv. Så det var egentligen inte alls för mig ett stort steg att flytta, för det var så naturligt på något sätt. Så det var längtan efter, jag ska säga, naturen, lugnet. Min drömbild var att jag skulle ha en stuga, en kamin och en hund. Det var liksom absoluta lyckan. Det har du. Det har jag nu. Det var fint. Ja. Jag skrev ju till dig och frågade om du ville följa med på en övernattning.
Och då sa du ja. Och jag blev så glad. Och sen så skrev du ju att föreslog du den här platsen. Ja. För att det var liksom du har drömt om att sova ute här. Ja, det känns som lite mera vilt här på något sätt. Grundkärn där jag bor är ju också jättevackert. Det är mera, vad ska man säga, omhuldat av skog och så här lugnare. Det här är mera vildmark på ett sätt. Man vet aldrig vad som händer här. Det är öppet. När det blåser så blåser det ordentligt. Ja, eller hur? Exakt. Det är äventyrligt. Vi har bergen runt omkring oss. Och det blåser. Och det är massor av snö. Vi har ett litet äventyr framför oss. Det har vi. Det gillar jag. Det blir spännande. Det kan vi göra. För vi behöver... Hur ska de ligga? Typ Ja, exakt så. Där. Och sen behöver vi en till länga. Här. Var du nervös innan vi träffades? Jag blir inte så nervös. Nej. Liksom så... Ett tag i mitt liv var jag väldigt nervös för allt möjligt. Var du? Ja, jag var så mycket oro i kroppen. Vilken tid i livet var det? Från barn till tonåren och i yngre 20-årsåldern tror jag. Mina förväntningar på hur en pappa skulle vara när jag växte upp var annorlunda mot hur verkligheten var. Så att jag liksom försökte hela tiden och jag ville hela tiden att han skulle se mig. Och... Du ville få bekräftelse från honom? Ja, dels det och sen bråkade mamma och pappa jättemycket. Okay. Och det liksom, jag var rädd för att de skulle bråka och så var jag rädd för att pappa skulle bli arg. Ja, jag förstår. De höll ihop för oss men det kändes liksom så här... Fy, så de bodde liksom ihop? Och... Ja. Okej. Ja. Men de var inte kära längre liksom? Nej, en gång har jag sett mina föräldrar kyssas. Och det var för att jag och syrran typ så här... Du kan inte pussas för vår skull. Jag blir så... Jag tror verkligen att det mår barn bra av att se sina föräldrar kära. För jag vet själv det. Att jag har sett min mamma och pappa pussas jättemånga gånger. Och även än idag om de gör det så blir jag alldeles här... det blir någon trygghet tror jag. Som barn. Att man ser att föräldrarna tycker om varandra. Där, tändstål. Näverbiten så brukar jag liksom med kniven rafsa bort. Okay. Så att det kommer liksom som ett fint damm eller pulver nästan. Det här kan man göra hur blött det än är. Kan du alltid ta björknäver och göra så här. Är det sant? Så du kan doppa den här näverbiten i vatten i 10 minuter och sen ta upp den och sen kan du skrapa fram så du fortfarande får... Okej, ja, den är torr liksom under. Ja, exakt. Sen tar du tändstålet och sätter rätt ner i mitten av det där. Och sen så drar du liksom rakt ner. Wow, okej. Coolt. Tänd på det. Ja! Så känner du på en gång när en eld kommer. Det blir som en helt annan känsla. Gud vad skönt. Vilken vacker eld. Jag vill aldrig att det här ska ta slut. Då ska vi laga lite mat, Jonna. Middag åt oss. Vad mysigt det ser ut. Ja. Mycket smör ska det vara. Det ser ju för jävligt ut. Men... Tycker du? Nej, alltså nej, men... Presentationen? Nej. Hur kan något så enkelt vara så gott? Det är ofta står det. Ja. Ja, alltså det här är livet.
Nu är det en tipperfråga igen. Oj, okej. Ja, jag har också funderat på det själv faktiskt. Oj, vad spännande. Du känns liksom som ett vackert väsen. Typ så. Känner du det verkligen nu efter att ha varit med? Ja. Nej, men alltså, men många skriver så här, like a fairy eller ett väsen. Så här, men jag har ju tagit mycket sådana bilder mycket förr. Jag höll på mer med foto förr och då tog jag ofta bilder när jag stod med en vit klänning i skogen och jag var väldigt John Bauer-inspirerad. Så det var ju en fotokonst på ett sätt. Så det var inte verkliga bilder så, utan jag hade liksom tagit med mig kläder och bytt om och för att ta den här bilden. Och då har jag tänkt att folk kanske missuppfattar det och tror att jag går runt i skogen i vit klänning varje dag. Men för mig var det mer ett konstuttryck. Så jag tänker att det kanske kommer därifrån. Hur ska jag säga, jag har alltid dragits mycket till skogsväsen och sagor. Och, så på något sätt, du är inte helt fel ute i det du säger. För det är den bästa filmen jag vet. Eller så här, en av de bästa, det är Avatar. Har du sett den? Ja. Jag vet, det låter jättetöntigt. Men det är för att jag tycker den speglar så mycket det som hänt på jorden lite grann. Alltså avatarerna som besitter en slags respekt för naturen och den här vördnaden och att man behandlar den med respekt och att man, den här visdomen. Ja, men tänk dig indianerna, alla urbefolkningar på jorden. Liksom, de har den här respekten för naturen och lever med den och inte bara av den liksom, som vi gör idag. Och den filmen, det handlar ju om det och hur människorna sen bara kommer och bara ska gräva ur den av allt för att tjäna pengar. Så den speglar ju så mycket mer. Den speglar ju det som har hänt på vår jord och det som händer just nu på något sätt. Hjälp! Jag hörde något i skogen. Shit! Hörde du? Ljudet. Nej, jag leker bara Blair Witch. Det ser så himla coolt ut. Det ser verkligen ut som en skräckfilm. Ja, förlåt, jag bara skrämde dig. Det var jättemånga som undrade vart du får din kreativitet ifrån. Du gör ju inte bara YouTube-filmer. Nej. Du målar. Och det är smycke. Eller hur? Eller vad mer gör du? Jag håller på med musik. Gör lite låtar. Det är så mycket som är roligt. Alltså, det känns som varje år så lägger jag till någonting på listan för att det är så kul. Alltså, jag lär mig ju lite av mycket. Alltså, till exempel som med musik. Ja, men då kan jag lite om det. Men jag blir inte, alltså så här, jag håller inte på med det fulltid. Utan jag byter mycket. Så under en månad så liksom, en vecka så är jag jätteinne i att hålla på med en film. Och sen nästa vecka så vill jag måla en hel vecka. Och sen byter jag och sen kanske jag håller på med någon låt. Så det är liksom, det är så härligt då. För då kan jag liksom, jag blir aldrig trött på någonting. Jag kan bara... när jag tappar inspiration för en film till exempel, eller att jag inte har någon inspiration att göra någon ny video, men då kan jag ju måla istället eller göra någonting annat, så det är väldigt, väldigt skönt på det sättet. Men det blir också väldigt spretigt på något sätt. Och sen vart den kreativiteten kommer ifrån, det är så svårt att säga liksom. Jag har liksom inget så här en sån självklar grej att men där kommer det ifrån. Utan det är nog inget go-to place. Nej, alltså det är naturen. Ja. Det är absolut naturen ändå som är största inspirationen. För om jag... Det känner man ju. Alltså när man ser dina grejer. Ja, alltså åker jag till stan till exempel. Om jag åker och hälsar på min bror utanför Stockholm eller jag åker in till stan, då känns det som ett lock läggs på mig. Alltså naturen i sig är ju så vacker. Så man bara vaknar på morgonen och så ser man dimman över sjön och man bara rusar ut med kameraväskan och man bara får sån energi liksom. Så det är väl ändå det skulle jag säga. Men vad är det för musik man kommer på få höra? Det är nu på Spotify då? Men det är några låtar som jag redan har gjort och lagt ut på YouTube. Vargsången, vet inte om du har hört den? Den har jag inte hört. Nej, okej. Det är ju den här från Ronja Rövardotter. Hur någon mening?
Vargen ylar i nattens skog. Han vill men kan inte sova. Många låtar tycker jag låter för glada. Så då är det som att jag tycker om att göra dem lite mera melankoliska på något sätt. Man ändrar lite grann melodin så att det blir den här... vemod. Ja, för det är vemodet som gör att det blir så här... det griper i hjärtat lite grann tycker jag. Ser du stjärnorna nu? Ja. Ser du att det börjar bli mycket starkare? Ja. Nu ska Jonna ta en norrskensbild. Se på min kamera så ska du få se hur det ser ut. Ja. Voila! Nu jävlar börjar filmen. Oh. Ja, det gör vi. Nu har vi det bra. Ja, väldigt fint. Wow. Här har du stor. Kolla. Ja. Det är som en hamburgare. Så det ser helt fantastiskt ut. Ja. Känns det bra? Kommer vi krocka med huvudet? Nej, jag tror inte det. Gud vad mysigt. Hur känns det nu? Det känns jättebra. Godnatt Jonna. Godnatt Jonas, tack för idag. Tack för idag. Du får väcka mig om du får se ett fint eller vackert norrsken eller någonting som jag absolut inte får missa på Nej. stjärnhimlen. Det gör jag. Sov så gott. Och du med, godnatt. Klockan är 1:30. Vi har legat och kollat på stjärnorna och vi har stirrat in i elden och skrattat och myst. Så nu är det dags att sova. Vi ses imorgon. God morgon. Nu ska vi se. Jag tror att jag hade lite sovmorgon och Jonna kan vara vaken. Är du vaken Jonna? Jag är vaken. Hej! Hej! Har du sovit gott? Ja, jag har sovit så gott. Alltså verkligen. Jag har inte frusit en sekund. Jag har varit varm hela natten. Det är min första natt i sovsäck någonsin där jag inte har frusit någonting. Jag är så glad, det har varit så mysigt. Ja. Sätt upp och kolla. Så himla fint. Åh gud, vad vackert! Åh shit, vad vackert! Jag vaknade mitt i natten. Eller... Ja. Och då var det norrsken ovanför oss. Va? Ja. Var det? Ja. Så visste jag inte om... Då vågade inte jag väcka dig. Åh. Men det var jättefint. Du har verkligen fått mig att, jag vet inte, uppskatta och sova så här. Är det så? Ja, men jag tänkte på det i natt när jag låg och sov att, men gud, tänk att man faktiskt med rätt sovsäck kan sova så här utan att frysa. Varför gör man inte det typ varje natt? Mm. Nu ska Jonas göra upp en eld och det kommer att vara skönt för det är lite kyligt.
Wow, det gick fort. Här har vi älgarna. Gud vad härligt. Då ska jag snart göra varma mackor till oss. Så här ser det ut. Fint. Och så en älg. En älg. Får man ett älgavtryck på mackan? Så? Jag tror det. De är mosade och frysta. Men det ska vi lösa. Ja. Jag tror det kommer bli gott. Wow. Ja. Nu. Ser du älgen? Ser älgen? Kolla! Det var jättegott faktiskt. Mm. Nu blir det lite en hutt. Mm. Antingen så är det whisky. Eller så är det gin. Oj! En sån här lagrad gin. Det lät som du kan inte starta dagen utan den här. Det lät ju så. Då säger vi skål. Där ska vi inte sjunga snapsvisa. Jo, gärna. Okej. Ska vi inte bara göra lite kulning då? Kan inte du lära mig? Jag kan hänga på. Eller är man själv då? Du måste ju värma upp lite innan också. Hur värmer upp då? Typ så här. Woo! Hej! Woo! Men gud vad bra. Hej! Du fick inte riktigt tjusröst. Vad fint att du levde dig in ändå. Man såg hur... Jag försöker. Gud vad bra. Ja. Ja, fortsätt. Gud vad fint. Skål! Ja, kolla. Tänk att vakna till det här. Och sen så igår natt. Vilket himla spel vi hade. Så nu ska vi börja bege oss. Hej då fina lilla lägret. Kolla våran snögrop. Det var så höga väggar så att värmen liksom från elden reflekterades och studsade så fint och höll oss varma också. Man vill inte att äventyret ska ta slut. Hej då Jonna. Hej då, tack så jättemycket. Alltså, Tack det var själv. så roligt. Och hej då alla ni som tittat. Kommer du sova utan bar himmel igen någon gång? Ja, absolut. Nu har man ju fått mer smak. Så det här vill jag absolut göra fler gånger. Avsnitt 3 med fantastiska Jonna. Det känns tråkigt att lämna Marsfjäll. Jag har bara varit här i några dagar, men det är så fint och en så magiskt härlig plats. Och våra natt under bar himmel, det var helt sagolikt. Vi fick stjärnklart och vi låg i varma såsäckar och kollade på norrsken som dansade över himlen. Om ni har tips på formatet eller önskemål på kommande gäster får ni gärna skriva här i kommentarsfältet. För nästa avsnitt 4, då åker jag söderut igen. Och då är det fokus på matlagning. Och det blir spännande, det vill ni inte missa. Så häng med på nästa äventyr.